Hej allesammans och välkomna till ytterligare en kalenderöppning. Idag ska vi öppna en adventskalender ifrån märket hemsidan baresso.se. Och jag hade aldrig hört talas om dem innan. Men ni var ganska många som skrev bara, åh, kan du inte öppna deras adventskalender? Och jag tänkte, ja, why the fuck not? Så att jag beställde hem Baressos adventskalender. Men alltså, jag vill inte vara negativ. Men nu kommer jag vara det. Och alltså det här är det mest tacky tror jag som jag öppnat. För det första då, på toppen så kommer det då en, ja, en väska. Jag vet inte ens om vi kan kalla det det. I don't fucking know. Någon typ av merch. Och i den här då, så är det bara massa låda. Det här är liksom kalendern. Så den här måste man ju definitivt då plocka upp på något sätt eller så. Jag vill i alla fall inte ha en sån här för stor låda som står överallt i mitt hem under december. Och sen om ni ser det här i, jag kan ju se hälften av innehållet innan. För att påsarna är ju liksom inte de är liksom inte, ni ser det här, sticker det upp en. Här är det tydligt att det är julafton. Det är tydligt att det är ett värmeverktyg här i. Men det har vi inte ens brytt oss om att ha en större låda och så. Nej, jag vet inte, för mig känns det bara. Jag öppnar så mycket fina adventskalendrar. Och de är, det är väldigt hög, vad ska man säga, det är väldigt hög konkurrens på bra adventskalendrar. Så innehållet måste vara väldigt bra för att jag ska bli imponerad. Som sagt, jag har aldrig handlat därifrån innan. Men det var jättesnabb leverans, det var inga konstigheter. Jag tittade runt lite på hemsidan, jag tyckte det såg ut som en trevlig hemsida liksom. Men jag vet faktiskt ingenting om företaget, så det ska bli spännande att öppna deras adventskalender. Hur jag ska kunna öppna den här på något smidig vis, det är ju en annan fråga då. För det här är ju då 22 och 24. Så de kan vi ju då, jag får lägga ner de två hyllor då. Hur jag liksom ska hitta, här var 23. Det kanske är åt andra hållet då. Ja men alltså ni ser ju, det här är ju jättehemskt. 18, 17, 16. De verkar ju ligga i lite ordning, men inte jättemycket alltså. Det kan ju bli så att vi helt enkelt bara får börja öppna dem liksom. Jag vet inte ens vad jag ska göra. Här då kanske, ja det var 23, kom där igen, 7, vad är ettan? 3, 1, okej, i lucka nummer 1, nej, åh nej, va? Det här är ju inte ens en lucka. Okej, i första, vad är det här? Skojar de nu? Okej, förlåt. Orkar inte ens längre. Det här är värdebevis på en hotellövernattning. Det låter bra. Ni betalar endast för middagspaketet där frukost ingår. Så de vill alltså, i en kalender som jag har betalat pengar för, så vill de att jag ska åka på hotell och betala för mig. Förstår ni vad det låter som? Åh, här finns det alla som ni kan välja. Ni betalar endast för middagspaketet där frukost ingår. Ja, alltså, jag och Fredrik är ute och käkar middag så där relativt ofta. Och en hotellnatt tackar man inte jag till, eller nej till, menar jag. Men alltså, bara i första luckan. Okej, jag vet inte ens vad jag ska säga. Jag vet inte. Jag tror vi, ja. Låt oss hoppas att de kompenserar för det där lite senare, hörni. 2. Det är i alla fall rejäla påsar. Så de här går definitivt att hänga upp i något och så. Det får man ju säga. Här är det 2 saker i. Eller fler. 2. Oh! Ifrån Living Proof så har vi fått deras Color Care Whipped Glaze. Color Toning Glaze och Color Toning Glaze. Det är 2 stycken olika. Ah! Vi har fått en av varje. One for darker tones och one for blondes and highlights. Jag älskar Living Proof, men jag har aldrig testat några av deras Glazes Color Care produkter överhuvudtaget. Kul ändå att de skickar med båda. Jag tror att jag som har så mycket olika toner utav, jag vet inte, ljusbrunt, blont, blablabla, skulle antagligen kunna använda båda de här, men jag ska definitivt kika in på lite mer. Så 2 stycken Living Proof produkter. Inte mig emot, hörni. Vad är det här 3 nu då? 10. Okej, okay. Nej, 3 hade åkt lite på skunken. Vi får se.
hotellgrejen, jag dör. Det är två stycken saker i lucka nummer tre också. Och det är också ifrån Living Proof. Och det här är deras shampoo och balsam i Color Care-serien. Riktigt bra storlekar också, måste jag säga. Det här är deras sulfatfria shampoo och balsam, står det. Och det står ingenting mer, men det är ju deras Color Care, så att jag gissar att det är deras färgbevarande serie. Jättekul tycker jag. Som sagt, jag tycker jättemycket om Living Proof. Och det här, 60 ml, riktigt bra storlekar för shampoo och balsam i adventskalendrar. Superkul! Lite tråkigt med alltså Living Proof två gånger i rad, eller om man ska säga. Men det är kanske bara jag som tycker det, kanske ingen annan som bryr sig. Åh herregud, här är den. I fyran. Vad är det här? Nej, det åkte något ut. Okej. Först och främst så åkte det ut en Kevin Murphy, deras Born Again Essential Treatment. Jag tror inte det är någonting jag har testat, eller? Och sen har vi fått en liten... gud. Den här kalendern kommer att vara slutet för Margaretas kalenderkarriär. Det är en merch. Alltså en Kevin Murphy sygväska. I personally do not care. Like a global fuck. Nothing. Men det här är i alla fall deras Born Again Treatment. Jag kommer faktiskt inte ihåg vad den här gör riktigt. Men det är väl typ som en mask. Jag kan säga dock att den här har ju stått ett tag. Kolla hur den ser ut. Jag ska se här. Kolla hur den ser ut runt locket och så. Kan ju bara tänka mig då kanske. Oj, oj. Jag är lite rädd. Är det här bara en massa restprodukter så blir jag ju... Det kommer vi säkert att märka på resten också. Men... det var en spännande lucka. Oj, oj, oj. Ni bara... Här kommer det bli en så kul kalender. Ja, jo. Kan det vara. Vi får se. I lucka nummer 5. Från L'Oréal's professionella serie, alltså L'Oréal Professional Paris, så har vi fått deras TechniArt Thermoactive Spray for Texture and Hold. Aldrig sett, aldrig testat. Är det lite som, vad heter den? Vad heter det märket? KSRKK. Jag har testat något liknande tror jag. Men det är i alla fall en spray som ska hjälpa till att ge stadga och extra fyllighet för fint hår. Den är jag sugen på. Jättemycket. Det är ju en hårkalender. Om inte jag sa det tidigare så säljer ju Baresso.se hårprodukter liksom. Till största del. Jag vet inte om de hade något mer än så. Lucka nummer 6. I lucka nummer 6. Åh! Ändå roligt. Det här är ifrån Moroccan Oil. Och det här är deras curl-serie. Ändå... som är Intense Curl Cream och den andra som är Curl Defining Cream. Nu har ju inte jag lockigt hår, mitt hår är ju spikrakt. Men jag tror att det är jättemånga som skulle tycka det. Många lockigt till vågigt, eller vågigt och lockigt hårprodukter är ju väldigt återfuktande och djup återfuktande. Och det kan ju funka på flera hår än just liksom vad de säger. Kul ändå att det är två stycken saker i också. Det gör ju att mängden grejer i den här kalendern kommer vara jättebra. Och det kanske kan få ursäkta såna här luckor. Eller hotellnatten. Men vi får se. Jag lovar ingenting för vi har kommit lite djupare i den här. 12, 8. Det är ju nära. 11. Var vi på 7 eller? 9 är också nära. 23, vi har 23, nej det hade vi inte alls. Jo. Ah, ja. Det får vi oroa oss över sen. 7. Är det 7? Ja. 7, det är också något tungt. Jag gillar när adventskalenderluckorna är tunga. Också ifrån Moroccan Oil, deras Hydrating Styling Cream. Moroccan Oil är ett väldigt nytt märke för mig. Den här ska så, som inte sköljer ur utan man ska ha en efterdusch, eliminera friss, ge definition och glans samtidigt som den rena arganoljan mjukgör och återfuktar håret. Allt det här känns ju väldigt bra hittills för övrigt. Jag kanske inte ska säga så högt att den här var lite äcklig, eller jo det kan jag göra, men jag kanske inte ska säga att det här bara är restprodukter hörni. Jag känner mig lite elak nu efter en stund, men jag blir liksom lite, jag vet inte. Jag känner ju ingenting för att det är så jävla förkyld, men Moroccan Oils produkter brukar i regel lukta väldigt gott. Exciting, that I'm gonna try. Vad var det där nu då? 7. Jag såg ju 8 här förut då. 8. Ska vi se, jag hatar att den kommer den här stora kartongen. Oj, helvete.
menar jag inte, jag fattar ingenting. I lucka nummer 8 så har vi fått ifrån Sebastian Professional deras Dark Oil shampoo och balsam. Hur stora är storlekarna? 50 mil, ändå bra teststorlek. Det här är bra grejer från stabila märken alltså. Det är inga såna här, vi har köpt in lite billigt hårskit och lagt ner. Utan det är ordentliga märken, de här är väldigt populära. Jag vet att oljan i den här serien är väldigt populär. Varje gång jag får någon kalender eller något så säger ni alltid hur mycket ni tycker om det. Men det är det här jag menar lite. Jag tror kanske att ni ser, alla produkter på toppen är väldigt dammiga och skitiga. Den här är kladdig liksom. På toppen. Och det oroar mig lite. Jag säger inte att det är så. Men det oroar mig lite. För att då är jag rädd att många av de här produkterna har stått väldigt väldigt länge. Jag ska kolla här i dagarna. Efter att ni har fått den här videon. På lite batchnummer. Och se bara de sakerna kanske. Om det är någon risk att de är gamla liksom. Och jag säger absolut inte att de är det. Men det är lite oroväckande tycker jag. Jag kan säga av mängden adventskalendrar som jag har öppnat genom åren. Så är det ganska tydligt vilka kalendrar som är ett ihopsjok. Om man vill sälja som ett så. Och vilka som faktiskt vill sälja en bra adventskalender. Lucka nummer 9. I lucka nummer 9 så har vi ifrån Goldwell. Deras Ultra Volume Styling Gel. Jag brukar inte använda gelé speciellt ofta. Jag gissar också att den här kanske är lite mer marknadsför till män. Jävlar vad gott den luktade. Den här måste dofta väldigt mycket med tanke på att jag känner doften. Men jag vet inte alls, jag ljuger bara kanske. Men jag använder lite vax lite då och då. Eller gelé och så. 9 var det där. 20. 13. 10. Jag gillar ändå när de är tunga hörni. Jag vill ha mycket styling, nu har vi fått jättemycket dusch och tvätt och så. Vi har fått ifrån märket Head Joy, deras Salty Mist. Och det är alltså en saltvattenspray. Och jag blev så glad, ni var så många som gillade det tipset i en annan video. Som jag pratade för bifarten som jag gör. Och jag tänkte att jag skulle göra det igen. Många är typ såhär, jag vet inte hur jag ska använda saltvattenmist och bla bla bla. Mitt bästa tips, som funkar på mitt hår som är väldigt platt och rakt och tungt liksom. För jag har mycket hår också. Det bästa sättet tycker jag är duscha, tvätta hår precis som vanligt. Gå ur duschen, borsta igenom det försiktigt. Sedan tar jag saltvattenmisten och sen fönar jag mitt hår upp och ner. Eller liksom i en annan riktning än håret ligger i. Och då får man as mycket volym och väldigt mycket textur. Experimentera lite fram hur mycket produkt. Det blir väldigt strävt om ni tar väldigt mycket. Så att ni vet det. Tycker jättemycket om. Älskar också att ha saltvattenspray när jag faktiskt badar. Eller liksom i samband med det. För att då får man en sån här härlig textur i håret. Så att man inte bara blir, ni vet, slickad katt liksom. 12 eller? Nej. 11. Lucka nummer 11. Väldigt tjusiga såna här små påsar, måste jag säga. I den här så är det, ifrån Maria Nila. Jag älskar Maria Nila. Och det är samma, gud vad äcklig. Kolla på toppen. Förlåt, men det här måste jag, alltså vad är det här, ser ni eller? Det är typ helt grått och saggigt runt hela. Alltså även, den här ser ju typ, alltså jag ser att plomberingen är på här. Men det ser ju ut som att, jag känner ju återigen ingenting, men jag vet att de här handlotionerna doftar väldigt gott från Maria Nila. Men alltså, jag överdriver inte tror jag. Det är inte så ofta jag brukar ens reagera på det. Det är helt så här. Man har stått en hel del skulle jag tro. I don't know man. I don't fucking know. 12. Jag är rädd. Jag är ändå imponerad hittills utav mängden produkter. Väldigt mycket bra grejer här i. Åh nej. Maggisen är inte. Jo! Maggisen älskar vitaminer och mineraler. Men Maggisen käkar dem som hennes lärare nu du läkare har skrivit ut. Eller sagt att jag ska ta. Det här är från Safira som jag aldrig hört talas i, om. Det här är deras Glossy Blond, Strengthens och Nourishes Hair. Tror du, är det här då för skadat hår och så? I don't care. Jag vill inte ha. Jag orkar inte ens försvara mig. Nej men jag är inte en supplement. Svar ja, vitaminer och mineraler kommer att funka om du använder det som du saknar. Inga tabletter, tjupa kommer magiskt bara, wow! Utan då har du redan ett minus på någonting. Om det tillför någonting. Sen är det jätte
jättebra att gå på en full hälsokontroll och ta reda på vilka nivåer du har på mineraler och vitaminer och allting i kroppen. Det kan ändra hela ditt liv om du har minus på någonting. Och det är ju jättestor skillnad. Och jag käkar vitaminer varje dag i hela mitt liv. Och kommer alltid göra, för att de går aldrig upp nästan. Bara minimalt. Men jag tror inte så jättemycket på sånt där. Jag är ledsen. Funkar det för dig så funkar det för dig. Jag tänker inte säga någonting annat. Men jag tycker att det är lite... You know. Här har jag en hårborste. Ifrån Tangle Free. Oj då, nu slängde jag iväg. Jag ska samla de här små påsarna. En Tangle Free. Alltså en fake Tangle Teaser typ. Är det? I don't know what to say. I put you here. 14. Alltså ja. Bra mix. Mycket schampo, mycket balsam. Här är den. Påse till. Nej, en necessär. Det är något här i dock. Det här är en necessär ifrån Eleven. Okej. Okay. Det är deras Wash Me All Over Hand och Body Wash ifrån Eleven Australia. Och jag har testat en hel del från Eleven. Jag tycker att de är ett ganska bra märke. Så fick man en liten necessär med. Åh gud, nu är det fullt liksom framför mig här. Vi får se. 15. Nu är det lite lättare att hitta den här lådan här framför mig. I 15 så är det ytterligare schampo och balsam, eller? Nej! Okej, jätteroligt. Alltså verkligen så roligt. Gud vad allt är dammigt. Jag har aldrig varit med om maken. Jag fattar att saker blir dammigt fortare och jag är inte dum i huvudet. Men jag tycker att jag har aldrig varit med om maken. Det här är i alla fall en mini av Maria Nilas Cream Heat Spray. Fantastisk produkt. Jag tycker jättemycket om det värmeskyddet. Speciellt då på blött hår. Sen har vi också fått lilla Fudge. Deras Violet Toning Shampoo. Personligen så torkar det ut mitt hår lite för mycket. Men jag vet att det är jättemånga som älskar. Min kompis Jossan lever för Fudge. Så inte alls dumt. Måste jag säga. Mycket för blont hår och så. I den här. Men jag menar, det är väl också många, gissar jag, som har någon typ av blonda färger i sitt hår. Lucka nummer 16. Det är också två saker i. Mycket grejer i den här. Det måste jag fan ge dem alltså. Den här förkylningen håller på att döda mig, hörni. Herregud. I lucka nummer 16 så är det... Travel Size på G&Ds värmeskydd. Jättetrevligt värmeskydd, speciellt i blött hår då. Och den här fick jag i en adventskalender förra året. Eller är det den här? Jag blir lite osäker nu. Men det här är i alla fall rätt. Jo, men det måste nästan vara den här. Jag blir jätteosäker nu. Men den är bra. Om det är den jag tänker på så är den bra. Det är en multiprodukt som är så här, du vet. Detangling, återfuktning, värmeskydd, bla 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 bla. Fullstorlek, väldigt populär i alla fall. Och G&D Bodyguard. Alltså, jag kanske ska lägga tillbaka 22 och 24 här i nu då. Ska vi se här. Vad var jag på då? 16. 17 var här. För jag behöver nog den där hyllan där nere. I 17 så har vi... Nej. Två stycken concealers. Maybelline Instant Age Rewind. Det här är inte ens den sorten vi säljer i Sverige. Det är lite oroväckande. Det här är inte den sorten som säljs i Sverige. Tro mig. Jag har använt såna här genom åren. Jag har fått den i två färger i alla fall. Fair och light. Absolut under all kritik. I don't like that at all. Vad var det nu då? 18. Här har vi fått lite smink från W7. Deras In the Night Smoky Shades. Alltså jag kan säga det nu, den här kalendern är inte dålig, men det här är nog ett ihopplock. Och jag gissar bara det, säger inte det för att vara dum eller liksom, jag får inte av den här plasten. Jag säger inte det för att vara dum eller liksom så, men det känns inte speciellt genomtänkt. Man har beställt påsarna utan att tänka på storlekar på produkterna. Väldigt många av produkterna är dammiga och skitiga och så. Den här var ju ganska söt. Lila ish från W7. Jag har sett ganska många av deras ögonskuggor, men inte den. Det är också mycket, ni vet, shampoo och balsam och så. En väl tänkt adventskalender har inte det på det här sättet. Och jag säger det som sagt med all respekt.
Tycker det är konstigt bara. Hela upplägget är väldigt konstigt. Och det är liksom så här. I vissa luckor. Det är så många produkter liksom. Jag fattar att det här blir jättelockande för väldigt många. Men jag tycker att det känns mest konstigt. Så. Det var inte en jättedyr kalender liksom. Och vi är uppe i. Alltså det är nästan två grejer i varje lucka. Det här är i alla fall handcream ifrån Neutrogena och deras hand jelly cream. Jag menar, jag har då aldrig varit med om en adventskalender där man får två handkrämer i en och samma lucka. Med det sagt, den här i alla fall, gelen har jag inte testat, är skitbra. Så jag är inte arg på det överhuvudtaget. Jag är inte arg på det överhuvudtaget egentligen. Om de här produkterna verkligen är fräscha och riktiga och så, då är jag inte bitter. Men det känns väldigt mycket som en eftertanke när man inte ens har en kalender och lägga påsarna i. Förstår ni? Man hade liksom kunnat lägga påsarna i en påse. Förstår du? Alltså någonting. Men jag vet inte alltså. I lucka nummer 20 i alla fall. Vi ska se här. Jag ska dividera lite till. Så har vi fått Isadoras Insane Volume Lash Styler. Jag har testat väldigt mycket från Isadora. Men inte den här. Jag känner faktiskt inte igen den överhuvudtaget. Men nu får vi så lägga mascara i alla fall. Det tackar vi väl inte nej till. 21. Två saker i den här med. Det är så konstigt. Förstår inte riktigt om jag ska vara ärlig. Jag gör inte det. Återigen. Den här är repig, skitig, otroligt dammig. Den här är också. Den här har spruckit. Den här är använd. Ser ni? Den är helt kladdig. På hörnen. Den här går inte heller att få. Den här är också använd. Okej, det här är i alla fall från märket Lansa. Och det här är dry shampoo och air paste. Jag vet faktiskt inte riktigt vad det är. Finishing hairspray står det. Men det står bara att den har för maximum control finishing hairspray. Men båda de här är sprutade med eller spruckna, svårt att säga. Men den här är ju, ni ser ju, kolla hur tratten ser ut på den här också. Something sus about this calendar. Skulle inte köpa den om jag var ni. Och det säger inte jag för att vara dumma. Jag vet att jag måste ursäkta mig, men företag kan vara elaka. Anställda kan vara elaka. Följare kan vara elaka. Jag säger inte att de är det. Men folk kan vara det. Det är därför jag ursäktar mig. Det är inte roligt att bli påhoppad. Men någonting med den här kalendern känns otroligt off. Alltså otroligt, otroligt off. Här var en av dem som jag plockade ut då innan. Det här är pinnar ifrån Kerastase. Deras home fragrance. Det visste inte jag att Kerastase hade. Älskar sånt i och för sig. Oj vad fin. Curl Manifesto. Doftpinne. Jag skulle se om vi fick en doftnot. Det fick vi inte. Och jag känner ju inte ett jävla dritt. Men jag kommer spara den 100%. Och ja, den här var här igenom eller? Jag vet fan. Men nu är det. Jag vet fan, det där var nog inte rätt. Eller? Hade jag så? Nej. Jag gör så här så. Spelar ingen roll. Kerastase Home Fragrance i alla fall. I lucka nummer 22. Hoppas att den luktar gott. I lucka nummer 23. Så har vi, oj oj, en Coco Brown Medium Shade. Ska vi göra någonting? Alltså jag... Förlåt att jag inte, oj, jag drog ut av hela skiten. Förlåt att jag inte har något förtroende nu. Vad är det enklaste sättet att se om en brun utan sol är gammal? Även oöppnad. Är någon som vill svara på det i kommentarsfältet? Jo, det är om den är grön eller inte. Och om den här nu är grön. Köp inte den här kalendern hörni. Jag kommer inte att behålla några av de här sakerna. Ja, så kanske någon typ av, jag vet inte, doftpinnarna typ. Hur vet man att en brun utan sol är gammal? Jag vill bara säga att jag då hade rätt. Jag visste det, vi såg att den var plomberad. Den här blir du ju också då grön av. Så jag kan ju säga det att de har ju... Ja... I sista luckan så är det ett värmeverktyg av något slag. Säkert. Ja, det är en värmeborste. Det är en sån här, jag hade inte använt den här helt talat.
Det här är en unbranded, nej det är det faktiskt inte, en tangled straightening brush. Det är alltså en sån här som blir varm, du vet, som man kan platta håret med. Men jag skål hörni. Tvek om jag lägger upp den här videon ens. Jag vill inte uppmuntra någon till att köpa den här kalendern. Ärligt talat så borde man inte få sälja den här kalendern. Jag tycker att jag önskar att jag hade öppnat kartongen även på video, så att ni hade kunnat se att jag inte har ändrat någonting och så. Men köp inte den här, köp inte den här kalendern. Någonting är sus här, det är konstigt. Jag tycker att det bevisade bra med alla skitiga förpackningar. Och ju vet ju mer jag tittar på dem, alltså de ser bra nasty ut. Så deppig video alltså. Men köp inte den här kalendern hörni. Tack för att ni kikade idag, glöm inte bort att prenumerera. Och sen syns vi igen i min nästa video.